Nej. Nej. Mats, vet du det? Och jag tror att det kommer bli... Ja. Mats, ska jag ta emot? Ta emot. Ja. Skriver lite extra, eller skriver man så här då? Mats, emot är ju såhär, nej, jag är emot där. Men alltså, jag tror det också. Just det. Ja, men... You'll never hit me. Vad har ni? Hampus, ska vi inte ha så? Hampus, jag filmar. Den passerar 2 minuter nu. Ska vi se om vi kollar 2 minuter på det här? Det ska ha 2 minuter på det här.